Idag är vi på Grand för att vi ska uppträda på Woke Up Festival. Och vi hade tänkt vlogga, så ni ska få vara med lite behind the scenes. Just nu väntar vi på resterande tjejer för att vi ska repa innan det är showtime. Vi ska uppträda 17:55. Hur känner vi? Men just nu chillar vi bara i det här rummet och Camilla här. Jag vill bara spela piano, det finns tråkigt. Spela piano för oss och vi ska sjunga. Kör någonting. Vad ska vår närmin göra nu? Jag ska ha tatueringar, kolla vad fint! Oh, we like it! Okej, vart ska du ha den? Den ska jag ha. Playgrounds tatueringsstudio. Av Närmin och Linnea. Okej, vet du vad jag ska ha den här? Så vad ska du köra, Linnea? Min kropp. Okej. Den här, det är så det ska vara, eller hur? Ja, och så ska du lägga den på. Och så lägger du vatten och blöter den, ja, så här. Jag har gjort det här sen jag var typ 3 år gammal. Jo, men alltså for real, visst. Ja. Så man fick ett tuggummi i paketen. Ja, exakt. Oh, fuck, det rinner. Oh god. Okej, okay, too much skin. Filma nu. Oj, så visst min mamma bara, filma det. Hej allihopa. Vänta, var ska vi, var ska lägga upp det här någonstans? YouTube. Hold det här fast. Är våran playground vlogg. Ja, ja. Fan vad nice. Ja, playground ska börja med vloggar. Ja, okej, okay, så här sitter vi nu. Guys, hello guys. Hello. How you feeling? Är ni nervösa? Tjena! Tjena! Vi har repat här uppe nu för att snart är det showtime. Glöm inte att filma Noels labbrapport. Ja, oh, just det. Sen har vissa är mindre taggade än andra. Jag ser att jag sitter och skriver. Hon får bästa hjälpen av oss. Exakt, precis. We help each other out. Vi dansar inte bara utan vi hjälps åt. Klippa bort det. Och vi har, ja, oh, just det, oh, vi har spårat lite. Here we go, okay. Unicorn, yes. This one, yes. Travsen. Ah! Wow, trion. Okej, okay, vad har vi här då? Och nacken. Nacken? Oh. Nej, men Hallo Reeve har ju typ stars. Jag har den. Jag har gråsa patriarkatet. Camillas. Nej, den har gått snabbt! Den har fastnat i rör. Ditt fel. Inte alls mitt. Okej, jo, lite. Knas. Här har vi den. Ja, rip. Camilla. Vad var det för något? Jag vet, det var ett diamant. Okej, Klara, upp till okej, song time. Nej. Okej, så Woke Up Festival. Ja, har massa quiz och tävlingar och ja, då kan man vinna 2 biobiljetter och jag fick sms att jag vann. Åh, fy fan. Ja, men. Ja, open up, man.
kolla. PH. Det kan bero på att de har samma utgångs-PH. Ja, varför har du samma utgångs-PH? Hur kan se det kolla, kolla, kolla vad du gör. Kolla. Jag vet inte. Kolla, du har PH. Visst är det frustrerande? Kolla. Här är ditt pH och här är neutralt. Ja. Har ni någonsin sett någon förklara naturvetenskapliga fenomen på detta sätt? Jävlar hörni, grymma är vi. Matt på 3 dagar fick vi gjort det här. Okej, jättemånga har redan dragit, men vi kör en lite så här. Aha, jag tror vi skulle... Okay. Playground! Shoutout Triple G! Shoutout!